Sveriges tackar för sig för ikväll. Vi hoppas att ni har haft det minst lika trevligt som vi. Ni är alltid hjärtligt välkomna tillbaka till oss på lördag till Höganäs Folkets Park. Godnatt på er. Sköt om er och sov så gott. Thank you.
bränk här, va? Alltså, vi spelar tillsammans. Da, da, sen fortsätter jag ensam, va? Da, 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 du, da, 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 ba, bo, bo, ba. Kenneth, det är precis som på skivan. Yeah, man. Okej, vi tar det från sticket, då. En, två, tre, fyra. Thank you.
Det är du, va?